Nu är första perioden av Elin testar förbi. Och om det har varit en utmaning. Jag är så glad och tacksam för allt stöd jag har fått av er. Och jag hoppas att ni vill fortsätta att följa min resa. Det är nu dags att byta liv med mästare nummer 2. Och om det kommer bli en kontrast. Jag är så taggad för det här. Och det jag ser mest fram emot är att jag kommer få äta betydligt mycket mer. Nu kör vi! Elin! Hej! Hey! Äntligen! Äntligen, hej! Hej! Så roligt! Ja. Jag har ju sett nu att du har lekt runt med väldigt konstiga grejer, tycker jag. Ja, jag har ju varit proffsboxare nu de senaste 3 veckorna. Ja. Ja. Vad tycker du om boxning då? Alltså det är så roligt, men det är väldigt krävande. Framförallt det här med att man inte får äta så mycket och tränar väldigt högintensivt. Då tror jag du kommer trivas mycket bättre som strong woman faktiskt. Aha. Det är jag håller på med. Jag lyfter skrot och äter mycket mer mat. Ja, det ser jag fram emot. Ja, det är jätteimponerande det du har gjort nu. Men jag tycker du ska testa lite tuff träning på riktigt, så nu kör vi lite ordentligt tycker jag. Okej, okay, då går vi till gymmet då. Yes. Här är en helt annan miljö än vad jag är van vid, men det är en hemmamiljö kan man säga. Men nu tror jag att de undrar, vem är du? Vem är Johnny Hansson? Johnny Hansson, jag är Sveriges starkaste man, till att börja med. Och där kommer det långsammare, där sakta fart ner. Det är bra, det är bra, det är bra. Ja då, och det är ledning. Det är ledning. Johnny Hansson. Det är Johnny Hansson, Sveriges starkaste man 2020. Wow, applåd för det. Eller hur? Strongman-atlet alltså. Jag tävlar i Sverige och runt om i världen på att lyfta saker. Det är min specialitet. Jag är stark helt enkelt. Ja. Om vi lyfter saker, vad menar du då? Då ska man lyfta tunga föremål. Ja, tanken med den här sporten från början är egentligen att vi ska kunna möta vilka hinder eller objekt som helst enkelt. Och vi ska på ett effektivt sätt lyfta de här, förflytta dem, bära eller dra dem liksom. Det finns många sätt din fysik kan testa, så det är det man kommer till strongmansporten. Det finns många olika varianter av grenar. Några av dem ska testa idag, några klassiska. Så du ska bara känna på hur det känns. Ja. Men lite mer om dig, om du inte tränar, vad gör du då? Har du några andra intressen? Jag har intressen som alltså fiske, natur. Jag kommer ifrån de värmländska skogarna. Uh-huh. Det är sånt som ligger med varmt och hjärtat. Men man inser det att desto mer man håller på att satsa på gräs, desto mindre tid till annat får man ju. Så just nu då, som jag tränar inför VM här i USA i juni. Då finns det inte mycket tid över, men får jag tid över så fiske är väldigt kul, naturen, ganska svenssonliv egentligen. Okej, men hur mycket tid i veckan lägger du på träning? Hur ser en normal vecka ut för dig? För att bli en duktig strongman-atlet så kan man kan nog säga hur all vakna tid och även den tiden jag sover läggs väl med syfte att bli en bättre atlet. Det är mycket, jag lägger väldigt mycket tid som på tråkiga saker som att sova. Det är jätteviktigt för mig för att jag ska kunna prestera. Hur många timmar per natt sover du? Minst 8 timmar vill jag. Ja. Vill gärna få in 1 eller 2 power naps per dag för ett litet barn. Och när jag inte sover, då tränar jag. Eller äter. Ja. Det är så jag vill ha dagarna. Mm. Sen har jag då även ett vanligt jobb så att säga, att sköta. Jag jobbar i en daglig verksamhet. Habiliteringsassistent är min titel där. Mm. Så jag försöker få timmarna att räcka till allting och det är inte alltid så lätt. Men man gör så gott man kan och än så länge har det funkat ganska bra för mig. Ja. Men när man tränar så pass mycket som du gör och lyfter tunga saker, då måste du ju äta en hel del kan jag tänka mig. Och hur får man in det i vardagen liksom? Blir det mycket sånt här? Ja, absolut. Mm. Det hittar jag liksom, det gäller att hitta enkla sätt att få i sig kalorier. Mm.
där har du framförallt en väldigt bra proteinbos liksom. Väldigt bra mellanmål, kan slänga in när som helst. Det finns väl väldigt få tillfällen du inte kan få ge sån, utan det är lite enkla sätt att visa. Och dricka kalorier över allt väldigt bra. Hur många kalorier ligger du på runt per dag? Nu som jag sa tidigare när jag ligger och tränar inför en tävling så ligger jag, jag vill inte gå under 10 000 i alla fall. Så det är någonstans mellan 10 och 12 000. Alltså 10 000? Om dagen. Okej. Jag har ju precis varit på ett ganska strikt kostschema när jag var i Oskars liv. Mm. Så nu att prova på ditt liv kommer ju bli en utmaning både för magsäck och styrka. Ja. Men vad har jag att förvänta mig? Hur kommer mina 2 veckor se ut nu när jag byter liv med dig? Jag hoppas du ska få uppleva en väldigt rolig träningsform där du kan... Du ska lära dig ta i, du ska släppa dina begränsningar både fysiskt och mentalt. Du ska verkligen kunna gå in 100 för en uppgift och liksom gå, lära dig att gå in i väggen liksom. Jag är ju van, jag är ju lite gymnast i bakgrunden och jag är van att jobba med min egna kropp. Mm. Och jag känner mig rätt stark i mig själv. Mm. Men nu ska vi ju lyfta vikter. Mm. Så där kommer jag behöva hjälp. Ja, men jag tror det är väldigt fördel är att du har så bra kontroll över din kropp. Du vet hur du rör dig, synkar, att du kan arbeta med hela kroppen för att få ut så mycket effekt ur det som bara går. Mm. Så det tror jag du kommer ha en fördel. Ja, vi får se. Mm. Men hur kommer en vecka se ut då? Så jag kommer äta betydligt mycket mer än vad jag gör idag. Ja. Och hur många träningspass i veckan? Vad kommer jag göra? Om vi börjar med maten. Mm. Jag vill att du äter mellan... Vi ska aldrig gå mer än 3 timmar mellan målen. Okej. Vi ska i alla fall, vi har räknat lite på vad du ska äta och vi har sagt att runt 5000 kalorier bör du få i dig. Okej, okay. Ja. Mm. Och när du har så mycket energi i dig så måste du verkligen använda det, exakt. Och det ska du då göra i bland annat denna lokalen är i tankarna. Ja, på träningen. Mm. Vad kommer, eller hur långt är ett träningspass? Och då kommer den här energin gå åt, helt enkelt. Mm. Det är därför man måste äta så pass mycket. Ja, hur långt ett träningspass är, hur länge långt det tar, det kommer bero lite på hur intensivt du kommer orka hålla det egentligen. Mm. Ett pass för mig nu ligger på, säger du, vi säger mellan 3 och 4 timmar kan jag säga. Vilket, beroende på vilken fart jag orkar hålla. Och hur många dagar? Jag vill att vi kör 5 dagar. 5 dagar i veckan, 3-4 timmar per pass. Mm. Spännande! Mm. Jag ser så mycket fram emot att prova den här träningsformen. Mm. Som man kallar strongman. Ja. Strax kallar man den strongwoman då? Ja. Aha. Det gör vi. Okay. Det finns på båda, för båda könen så att säga. Mm. Spännande! Ja. Det ska bli kul att se hur, vad du tycker om detta. Mm. Vad tror du kommer bli tuffast? Man ser ofta folk och hittar på sina utmaningar och äta mycket kalorier på en dag och så vidare. Ja. Det är inte så jätteimponerande i min värld, utan det jobbiga är att göra det varje dag, dag in, dag ut. Mm. Det kan bli jobbigt, speciellt som du berättar att du har hållit på med en väldigt mycket snålare diet nu än tidigare. Liksom. Mm. Att gå från väldigt strikt till väldigt mycket. Mm. Och det, vi har lite knep, det är bra, vi kan gå på nätterna och äta lite, vi ska nog få dig att få ge dem kalorierna på något vis. Ja, men jag gillar ju utmaningar, så challenge accepted. Tack så mycket. Tjena. Nu kommer det. Snäll rakt upp. Ja! Bra! Trampa. Hur är känslan i kroppen nu då? Alltså man blev ju tröttare än vad jag trodde. Alltså man lyfter en gång och så känner man hur hela nervsystemet bara slås på. Så det var en väldigt annorlunda men häftig känsla. Och någonting du inte är van vid
det är att lära dig ta ut allt i kroppen på en gång. Så jag tror bara att kör med grenar kommer du lära dig hur du ska kunna ta i mer och mer för varje gång nästan. Så du kommer se ganska snabb ökning med momenten som du lär dig att ta i. Så jag kommer skicka iväg i ditt schema som du försöker följa så gott det går. Så tycker jag bara att vi håller kontakt och ser det går. Men nu är jag hungrig. Är du hungrig nu? Okej. Lite. Vad sägs om man börjar det? Det låter väldigt gott. Nu drar vi. Nu blir det mat! Dags för lite mat! Ja. Hamburgare, men du kommer. Hallå, herr Stål! Tjena Hansson! Kul att se dig! Hur är läget? Det är bra. Får vi ner? Ska jag söka burgare? Ja. Jag och Elin är hungriga. Ska du hänga med? Jättegärna om jag får. Är du bra? Nu kör vi. Tack. Jaha, vad ska vi ha nu då? Nu har vi gjort träningen. Så nu måste vi fylla på. Okej. Okay. Så jag tänkte vi kör vi några sån måste jag. Några. Ja men varsin en börjar med. Okay, ja. En börjare. Sen den är väldigt god. Okej, okay, men ska vi ta den istället då? Nej, vi kör båda. Lite loss polo ser så gött ut, eller hur? Och men sen har vad är det sett här? Månadens börjare. Den kör vi på. Men jag är lite sugen på en dipp och pommes. Fyra. Såna kör vi hot cheddar dippar, en milkshake. Okay. Det ska vi ha. Ska vi börja så tar vi efterrätten sen då? En sak du kommer, eller måste lära dig, är att beställer man mycket mat, kommer det ta tid. Okej. Och gå utan mat, det funkar inte. Så, då är det viktigt att alltid vara förberedd. Alltid redo. Alltid redo. Så, skål! Skål! Oj. Gott. Skål. Skål. Ja, jag hakar på alltså. Tack. Så. Nu är det dags att äta mat. Men Daniel, stål! Hej! Hej! Vad kul att se dig! Vad är du här? Varför är du här i grågäng? Nej, nu ska vi äta mat. Jaha, vad kul då. Trevligt. Mat. Hej, kul att se dig! Vad gör du här? Jag är ute på kvällar bara. Men vi ska nog käka mat nu. Ja. Hamburgare. Du, det låter utmärkt. Jag hakar på mig. Elin, vi ska äta mat nu! Varför kom du iväg för? Jag vet inte.